Om det hugger en fisk här ute pelagisk så kan det hugga flera. Kalk på händerna och bra grepp och redo att bara nita gris. Nu mår man. Kladdig som ett as, men nice. Idag så blir det gäddfiske och med mig så har jag Niklas Edström från Team Flytväst och vi ska fiska hans sprillans nya Alumacraft Escape, exakt likadan som vi har. Och om vi får griskris idag så lovar Niklas att han kommer äta mött i vinter. För han är så säker på att vi kommer dra grisar. Det första vi kommer göra nu är att leta betesfisken här ute. Och vi har redan hittat ganska mycket så vi kommer ställa oss på utkanten av den och bara börja nöta. Vi kommer börja fiska på typ 5-15 meter och just nu så är det helt fullt med betesfisk under båten. Så vi kommer bara stå här hela dagen på typ samma ställe och driftfiska och kasta och förhoppningsvis kommer vi till slut få ett stort hugg där och sen så bara nita den och sen så hoppas vi på att den stora. Vi har märkt av den här sjön att på morgonen, tidig morgon, så är det som bäst här. Så vi kommer börja med flatnose och lite G-bumps och leta rätt på dem direkt. Och jag kommer börja med denna flatnosen i färgen Blue Searcher med en 20 grams huvud. Och det är väldigt kallt i vattnet nu, det är bara 5 grader. Så gäller det att fiska hem denna ganska sakta. Och det som jag gillar med detta betet är att det är ganska bred profil. Och det är bra när man fiskar pelagiskt att de ser betet underifrån. Första fisken för idag, höll på här, mitt i gryningen, det är bara att smacka till. Och den är stark, den är inte jättestor men det är ett bra snitt här ute. Så den är typ en 80-fisk. Och nu vet vi att om det hugger en fisk här ute pelagisk så kan det hugga flera. Jag trodde att jag sa att den var 80 först, men den är nog till och med 90 cm och så himla tjock. Och tänk om man kan få en sån här tjock, alltså typ 100-103 cm. Eller 110, då kan den fan väga lite. Det är nice. Ska vi släppa tillbaka den och sen så är det viktigt för det kan vara en huggperiod nu på morgonen och bara fortsätta att kötta, kasta. Iväg med det, tjocka novembergädda. Så ses vi till våren. Den är tjock. Den är 90 fisk. Här har vi den fina fisken. Och den är stor och tjock som tusan. Och tog på macrabber. Det är samma färg på flatnose som jag började med. Jag testade ett litet annat bete. Men den är också Blue Searcher. Och det fungerar bra. Så det är nice. Jag ska bara kroka av den. Sen ska den få simma igen. Nu håller vi på att åka upp här en gång till. Vi har precis driftat ner och vi kör drift efter drift för att kunna söka och hitta fisken för att stå väldigt utspritt här på ett stort område. Så det är mycket tid med beten i vattnet. Jävlar! Ja. Smacka på, sen fighta in den och sen så det är typ en 85 cm och denna är också riktigt tjock, så ska vi ta en titt på den. Här är den, en tjock 85 är den, kan faktiskt vara 90, en hög 80-fisk eller en låg 90-fisk. Fin. Bara fortsätta, vet vad de är här, se lite betesfisk på lodet, så vi tillbaka den och sen så fortsätter vi att kasta och nöta och köra. Det är så här att när man fiskar pelagisk gädda så kan det ibland bli stenhårda hugg. Det kan till och med bli så att man nästan tappar spöet. Så för att man ska få ett så bra grepp som möjligt när man fiskar sådana här stor pelagiska gäddor som vi har just nu,
så ska jag visa er ett hemligt trick som jag brukar använda. Så här har jag tagit med lite kalk. Så då kommer jag ta en kalkbit och sen så glider in ena handen och sen glider in andra handen. Och sen, nu har jag bra grepp om spöet. Så här ser ni, kalk på händerna och bra grepp och redo att bara nita gris när den väl kommer hugga. Nu under senhösten så är det så korta dagar och jag har faktiskt med mig bara några mackor för man hinner inte äta så mycket och så avancerat nu. För att man vill ha sitt bete i vattnet hela tiden för att när det kommer såna här huggperioder så vill man inte missa det. Så nu tar jag och äter mina mackor här och börjar fiska snart igen. Skitgott. Något. Alltid när jag har gjort filmer så får jag många förfrågningar om vilken utrustning det är som jag använder. Så nu så ska jag gå igenom det lite snabbt med er. Och rullen, den Quantum X-rulle, det som jag tycker om med den är att den är extremt lätt samtidigt som den är väldigt tålig. Och på rullen så sitter det 0,6 mm Strike Wire Extreme. Och egentligen så behöver du inte ha så tjock lina, men jag fiskar mycket i älvar. Och i älvar så är det mycket stenar och grenar och sånt som man går emot med linan. Och då är det bra att ha en lina som är lite tjockare så att den är lite mer nöttålig. Och spöet, det är faktiskt det mest prisvärda spöet jag vet. Och det är ett Gunki Iron T som är 8 fot. Det som är bra med detta spöet är att det är väldigt känsligt så du känner varenda hugg, varenda pet. Men när du väl sätter fisken och får ett hugg så har den en bra ryggrad vilket gör att du kan dra in i krokarna hårt i gäddkäften. Jag måste fokusera här för jag har en stor fisk på. Och här har vi en meterfisk. Är det metergädda? Det är en metergädda. Det bör vara metergäddan, den är fin alltså. Kom igen nu Nicke. Jag hade ett hugg nyligen och missade det. Sen dess har jag inte haft någonting på hela dagen. Och nu kommer fisken. Så skönt! Jäklar vad lina också. Jag hejar på dig Nicke. Fan, jag är knäsvag vet du. Här kommer den snart. Jag får inte tappa den här nu, då blir jag ledsen. Kolla den är riktigt fin. Den är tjock. Nu har vi den. Det är 10 typ. Nu ska vi väga fisken och skulle chansa på att det skulle ligga runt 8 kilo ungefär. Inte 10 kilo som du sa innan där. Nej då, det var bara hybris. Den väger 10,5 med säcken. Det är nice. Då tar vi kort på den och sen så väger vi säcken efteråt. Ja, det gör vi. Nu har vi mätt och vägt fisken. Och det visar sig att fisken vägde 9,7 och bara 103 cm. Så det är en väldigt jäkla fet gädda. Nästan en 10 Niklas. Nästan en 10. Ja, nära 10. Fy fan, den är du värd. Tack så mycket. Efter allt nötande. Ja, vi har kört hårt. Det är bra. Vi måste ta en sista titt på fisken innan vi släpper tillbaka den. Det ska vi göra. För den är så jäkla tjock. Är du redo? Ja. Där kommer den. Alltså, Riktigt fet. titta magen. Det är sjukt. Ja, det gjorde du bra. Jag är sjukt nöjd, vilken fin fisk. Men nu får den gå tillbaka. Tänk den till våren. Då är det nog en 10. Då smäller det. Då är det nog en 10 plus. Är den pigg? Ja, hon är redo att gå. Bye bye. Ha, vad skönt det där var. Bra avslutning på dagen Ja, förmodligen. riktigt skön avslutning. Nu mår man. Kladdig som ett as, men nice. Den tog på den här G-bumpen då. En G-bump 20 cm med färgen Perch. Det jag gillar med den här betet är att den är
Den ger sjukt mycket vibrationer, även i låg fart. Och jag har fått sjukt många meterfiskar nu på senaste på det här betet. Det rekommenderar jag varmt. Our next stop is El Paso. We're soon down in Mexico. I cannot deny I love being wild. And when the lights out I'm moving on. Nu har jag en gädda på igen, men den kan vara rätt så fin ändå. Det hoppas vi på. Ja, den känns rätt tung. Så vi hoppas på att det kan vara en meterfisk. För nu går han tungt igen. Nu går han jäkligt tungt. Det är metergris, Niklas. Den måste ner under ytan, fisken. Så jag inte tappar den. Samma igen, G-bumpen. Nej. Snyggt, Nicke. Nice! Bra gjort. Gött! Andra med. Det ser skapligt ut. Ja, Vad kan då. det vara? Typ exakt metern eller? Ja, jag tror det. Då har vi precis landat en bättre fisk. Som är en meterfisk. Som är rätt så tung. Och den tog på den här J-bumpen igen. Samma bete. Perchfärg. Det är grymt. Favoriten här numera. Den här behöver inte väga och mäta. Nej. Men den är typ metern alltså. Den är runt metern. Ja, det är grymt. Känns bra. Ja, vi mätte den precis ändå då. Vi trodde den, ja, kul att veta längden. Den var 106. 106 centimeter tror jag. Det är en fin gädda. Alltså, Väldigt fin. Lite smal bara, men den är fin. alltså den väger typ 7,5 kanske. Ja. Och den andra var 1 centimeter kortare. Och vägde... 3 centimeter kortare. Ja, vägde 9. Alltså fy fan. Den andra var tjock. Ja, Grymt höstfiske, Niklas. verkligen. Det här är fint. Det här... Ja, Så de ska se ut. det är så här de ska vara. Släpper vi den och så fortsätter vi. Ja. Nu releasar den här. Ja, ja. Vilken jävla release hade du? Spöt höll på att åka i. Ja, det gjorde det. Ja, det känns bra nu i skymning. Let's go. Oh, oh, oh. Det håller på att mörkna. Det är dags att plocka ihop. Det var en riktigt kul fiske. Och det som är kul så är slutet på november att det är väldigt korta dagar och man hinner fiska så mycket. Men man kan ha väldigt intensiva huggperioder när de väl hugger. Och det hade vi verkligen nu i slutet. Om ni vill se mer av sådana här filmer, glöm inte att prenumerera på kanalen gratis. Följ mig och Niklas på Instagram och Facebook. Länkar i beskrivningen. Och sen får ni ha det så bra. Skitfiske på er.